sluta filma nu, jag tycker inte om det där. Ja. Nej. Och that's you, babe. Men lägg av! That's you, babe. Kommer så från det här. I said flower. Lägg av och filma nu då! You're my ring. Say you're a clown. You have to go round. Let's see it again.